Ja, hej och välkomna allesammans till kvällens match mellan IF och Ullared. Som ni ser så har spelarna i IF svarta bindlar på sig. Och jag har dem för att hedra minnet av Stig Karlstein som avled för en tid sedan. För dagens spelare i GIF så är förmodligen Stig Karlstein ett ganska okänt namn. Det tillhör liksom olika åldersgrupper, va? Men vi kan försäkra att Stig var en genuin GIF-are. Under 60- och 70-talet gjorde han närmare 500 matcher, A-lagsmatcher. Och de allra flesta gjorde han här på, just här på Postbergsvallen. Han var i många år också engagerad i studieföreningen Gamla Giffare, där han vid sin bortgång var ordförande. Och även som medmänniska så var Stig en genuin person. Han hade alltid ett leende på läpparna och han hade ett vänligt och hjärtligt och kamratligt bemötande alltid. Så vi hedrar Stig Karlsteins minne med en tyst minut. Ja, då sätter vi igång matchen snart, så. Och vi har...